samlat oss och tänt en cig och vi snackat om hur sjukt detta livet kan vara. Går vi under täcket en andra gång när du vill göra ett samtal bort, lovar det på slå en signal. Jag känner doften av ditt hår hela natten tills imorgon. Du får slita mig i stycken, göra allt man inte får. Du kan aldrig göra fel när du kan vartenda kniv. Ja, du är så nära nu, jag är så nära. Vad det handlar om, flight mode är till Simon. Som jävla het i toppen du bär, yeah. Vi är sjuka, det vet vi om. Vi kommer aldrig bli som dem. Med allt annat än om missionär. Jag känner doften av ditt hår hela natten till Simon. Du kan slita mig i stycken, göra allt man inte får. Du kan göra vad du vill, kommer aldrig säga nej. Jag hör att du är nära på ditt andetag och sättet som